Ja, men då får jag den stora äran att hälsa er alla så hjärtligt välkomna till den fjärde svenska bok- och mediemässan och då i synnerhet den här kulturscenen som är scen nummer 8 och som jag tycker är kanske den viktigaste scenen. Därför att kulturen är ju någonting som är otroligt, otroligt viktigt i ett samhälle. Det är den röda tråden som går genom samhällets själ. Och det är också det som binder ihop människor. Och det är också därför som kulturen så många gånger upplevs som så hotfull av dem som missbrukar sin makt. I Sverige etablissemanget som är förljuget, falskt och faktiskt mot sann yttrandefrihet. Jag ska säga att det är fantastiskt att den här bokmässan äger rum för fjärde gången. Tredje gången i de här lokalerna. Första gången var det en lite mindre mässa som var tvunget att begränsas på grund av att det rådde som mest covid-hysteri i samhället. Och vi hade begränsat antal besökare som fick mötas. Men sen dess har mässan växt väldigt mycket och har flyttat in i de här lokalerna och har blivit någonting av en folkrörelse. Och vi har kunnat hålla den här mässan trots att hela det här etablissemanget som säger sig värna yttrandefrihet, demokrati, alla människors lika värde och humanism, allting, alla dessa fina floskler de ständigt slänger sig med. Trots att de har gjort allt som står i deras makt för att smutskasta oss, för att brunsmeta oss, för att kalla oss för högerextrema, för att utmåla oss som onda människor som helst av allt inte borde ha något som helst utrymme i vårt samhälle. Jag tänker på det som sker med kulturen och en av de här stora sakerna som hände för en vecka sedan var att författaren Salman Rushdie som har haft fatwa på sig i flera decennier blev knivhuggen och utsatt för ett mordförsök i New York. Och det här är någonting som jag tycker kastade väldigt mycket ljus på hur förljuget det svenska etablissemanget i allmänhet och kulturetablissemanget i synnerhet är. Därför att ingen har ju riktigt vågat stå upp för varken Rushdie eller den avlidne Lars Vilks vars död man har försökt att avfärda och påstå att det är en olycka vilket jag är tveksam till och jag vet att det finns många, många frågetecken. Men det här kastar ljuset på de stora hoten som finns i vårt samhälle också. Och det är ju faktiskt islamiseringen av Sverige som är ett stort hot mot kulturen och mot yttrandefriheten i Sverige. Och där positionerna flyttas fram väldigt, väldigt snabbt i att det finns etablerade personer i Sverige som faktiskt tycker att hädelselagar är någonting som skulle vara en god idé. Kan ni tänka er, i Sverige 2022 så pratar etablerade personer, opinionsbildare, politiker om hädelselagar. Om de fick bestämma så skulle inte vi få mötas här. Om de fick bestämma så skulle inte vi få ha den här svenska bok- och mediemässan. Om de fick bestämma så skulle vi vara tysta, vi skulle vara kuvade, vi skulle vara marginaliserade, vi skulle vara förbjudna. Vi har en justitieminister, Morgan Johansson, som har sammanträtt med de stora techjättarna, med Google och med Facebook och med stora organisationer för att kväva det tysta ordet. Vi har en regering som arbetar för att yttrandefriheten ska beskäras samtidigt som dess representanter utmålar andra länder som de som kväver yttrandefriheten. Nu har vi en valrörelse som består av nonsensdebatter för att rikta bort blicken från Sveriges verkliga problem. Därför är det extra viktigt att vi allihopa här tillsammans jobbar för ett annat Sverige, ett fritt Sverige. Ett Sverige med riktig yttrandefrihet. Och där är kulturen en otroligt, otroligt viktig faktor. Därför att det är med böcker, med det skrivna ordet, med tavlor, med musik, med teater, med konst, med alla uttryck som vi kan protestera. Som vi kan låta våra ord och våra åsikter, våra tankar och känslor flyga fritt. Därför så är kulturen någonting som verkligen, verkligen behöver framhållas. Och ta plats. Det är här som vi är fria. Det är här som vi kan uttrycka oss. Och vi behövs allihopa.
Vi behöver hålla ihop och vi behöver bli fler. Så att än en gång, välkomna. Det kommer bli en fullspäckad dag. Jag kommer tala här 5 och jag hoppas ni kommer tillbaka. Men under tiden får ni njuta av musik och andra röster på den här fantastiska kulturscenen. Tack så mycket för mig. Svenska Bok- och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu!